snyggt. Ja, nej. Ja, nu är bra. Ja! Den låg i luften. Härligt. Bra Pur. Härligt. Nej. Ja. Sånt läge ska det vara mål på, helt klart. Nej. Snyggt. Ja! Adam! Ja, det är bra. Härligt. Åh, härligt. Härligt. Nej, de måste få hans bollen också. Martin! Det är så jävla.
så då var det för att man hade med fötterna. Ja. Ja, det är det du säger. Ja. Härligt, pumpa på bara. Ja. Härligt. Vad var det nu då? Låt tiden gå. Aj. Snyggt! Härligt! Halv minut kvar. Härligt. Jobbar vi, David, det är bra. Kom igen.
Klara. Då händer det grejer. Nej. Oscar. Snyggt, Oscar. Nej. Och på! Snyggt! Vad var det nu då? Upp! Det var inte bra.
Vad händer nu?